det min mamma gjorde. Hon satt hemma i soffan, hade på sig ett par mjukisbyxor, hade handen in på sig ostbågar och twittrade en ny hashtag. Så jävla originellt, mamma. Det var förresten inte ens en ny hashtag, hon tog den av någon tjej. Moget. Hon var också med och lanserade nyhetssajten Ajour förra året. Och de gick ut med och sa: alla är journalister. Så nu är Stora journalistpriset ett folkpris. Så vem som helst kan vinna det. Och det har de också pratat om här ikväll, att det är mer och mer vanligt folk som tar över journalistiken. Tycker jag är bra. En annan rolig journalist, det är Marcus Birro. Eller journalist. Sveriges mest lättkränkte man. Jag vet inte om ni minns när han fick sparken från TV4 för att han kandiderade till Kristdemokraternas partiledarpost typ en kvart. Det var ju synd att han drog tillbaka kandidaturen. För jag tänkte vad bra det hade varit om han hade blivit partiledare där. För den enda anledningen att rösta på KD, det är att de har Göran Hägglund, han är så jävla rolig. Jag brukar intala mig själv att han egentligen har en annan politisk åsikt. För att jag gillar honom så mycket. Men han är ju liksom en varg i fårapäls, det kan man inte förneka. Medan Birro tvärtom. En annan rolig journalist, eller ja, Marcus Birro, journalist. Har ni någonsin läst en intervju av Marcus Birro? Eller ett nyhetsuppslag av Marcus Birro? Eller en objektiv text överhuvudtaget av Marcus Birro? Nej. Ni har läst Varför man inte ska lita på små flickor i rullstol av Marcus Birro. Och Hur det är att vara kränkt, del 1, 2, 3, 4, listan är lång. Kristdemokraterna. Deras ungdomsparti var på min skola för ett tag sedan. Och delade ut lappar. Och jag hade förmånen att få en lapp. Det var jätteroligt. För att det stod "skaffa dig ett liv" på den. Och då tänkte jag, okej, jag fattar pik, jag går musikestet. Jag kommer jobba på Statoil när jag växer upp. Men vad gör de egentligen? De står på en gymnasieskola i Sundsvall och delar ut lappar till ett döende homofobpartis ungdomsförbund. Och uppmanar andra att skaffa ett liv. Då hade jag inte klänning på mig. Det är lite synd, för det hade kanske blivit lite mer debatt då. Och så hade deras kända argument kanske kommit typ: vi måste ju värna kärnfamiljen. Ja, om det är någon här som vill värna sin kärnfamilj, så skaffa lån och ångest så löser det sig. Förbjud inte folk från att böga, det funkar inte riktigt. En grej jag upptäckte att det är inte bara Kristdemokraterna som reagerar konstigt med mina kläder, utan det är också vanliga människor. För ett tag sedan så var jag på skolan och satt i omklädningsrummet. Jag skulle in 3 killar från några klasser över. Alltså de in och börjar klä av sig, se mig, bli knäpptysta, ta sina saker och går. Och jag tänker inte så mycket mer på det, utan tar mina grejer och så går jag också därifrån. Och när jag kommer ut ser jag att de har bytt om utanför omklädningsrummet. Som man gör. Och när jag går förbi så vi ska... Var det en tjej? Jag hade faktiskt klätt upp mig ikväll för att jag tänkte smälta in här, men det fick ju motsatt effekt. Så. Jag hade inte tänkt att det var exakt. Jag hade inte kommit på att det var journalister där. Så när jag var yngre fattade jag inte varför alla fina galor och middagar hade kostym och smoking som klädkod, medan Stora journalistpris hade kavaj. Men nu ser jag ju det. Du till exempel... Kommer du från navet nu eller? Alltså jag vet att det är ett öppet event, men... Den enda som har möjlighet att ännu sämre stilen ner, det måste vara Torsten Flink. Ser man han går på gatan med en sko, man frågar inte om han tappar, man bara antar att han har hittat den. Och där borta sitter Björn Bronfeldt och sliter nu. Alltså jag förstår, man blir sliten om man sitter uppe hela nätterna och spelar FIFA. Man måste bli sjukskriven. FIFA är vad dåligt spel.
Jag hörde förresten att din fru fyller år idag. Det är ju jättetrevligt. Har du gett henne något fint? Typ en Barbie. Jag hörde att jag gett henne det för ett år sedan. Moget Björn. 50 år, FIFA och Barbies. Sverigedemokraterna är roliga. Tycker ni det? De är lite som hundvalpar. De är roliga att titta på lite grann, men man vill ju inte ha dem i sin riksdag. Jag vet inte om ni minns när Jimmie Åkesson testade på att skriva i somras. Han skrev en debattartikel om nationaldagen. Och den så här: i år deltar jag i nationaldagsfirandet på Skansen. Det blir inget firande för hela Sverige, utan ett firande för det urbana Stockholm och den etniska mångfalden som bara funnits här i 30 år. Om nationaldagen ska fortsätta firas med ett ensidigt internationellt perspektiv och historielöshet är jag tveksam till att medverka hädanefter. Först säger han att vi firar historielöst när vi firar med den etniska mångfalden som bara funnits här i 30 år. Vart har han fått den siffran för det första? Och om det nu var så, då antar jag att Jimmie Åkesson glömmer att nationaldagen bara funnits i 29 år. Matte är svårt. Han säger också att vi firar med ett ensidigt internationellt perspektiv. Är det bara jag som känner att det finns inget mer mångsidigt än ett internationellt perspektiv? Det är i alla fall bredare än ett skånskt perspektiv. Nej, han kommer ju inte vinna stora journalistpriset på det där sättet. Han får gå hem och twittra en hashtag. Ni kanske undrar varför inte jag hem och twittrar hashtags nu, men jag vill bli årets berättare, inte förnyare. Det har varit utdelning av stora journalistpriset för ett tag sedan, och jag är inte riktigt nöjd med resultaten. För att de har inte tagit hänsyn till att alla är journalister nu. Så jag har några kandidater till nästa år. Då känner jag: stora journalistpriset. Årets avslöjande. Kent Ekeroth. Årets förnyare. Kent Ekeroth. Med motivering: han är den första journalisten som har lyckats avslöja sig själv. Och berättar det ganska självklart. Och när vi ändå delar ut priser kan vi också dela ut några guldbaggar. Årets skådis. Erik Ögontjänaren Almqvist. Det lönar sig. Årets redigering. Erik Almqvist. Och med tanke på att han tagit några järn innan han klippte den här filmen, så kan vi dra slutsatsen att han inte var vid sina sinnesfulla bruk, eftersom att han inte ens kommer ihåg det. Så att, tänk bara vad han skulle kunna åstadkomma om han inte hade tagit helrör kvällen innan. Det skulle ju bli underbart. Och vi kan avsluta med årets humorpris. Det borde ju såklart gå till SDUs ungdomsfilm, reklamfilm om hur det är att vara asylsökande i Sverige. Att den ens var på riktigt. Nej, Sverigedemokraterna. Det är egentligen tragiskt att vi har ett parti i vår riksdag som grundar sin politik i rasism och fascism. Som dessutom har ett partiprogram fyllt med falska siffror över Sveriges ekonomi. Det är lite tragiskt. Jag önskar att det fanns en grupp i samhället som jobbade med att granska politiker och partier. Som kunde liksom sätta sig in och ta reda på fakta och tala om för folket. Som kunde så här, tala om det för folket genom tidningar och kanske radio och tv. Så granska och fördjupa sig. Det gäller inte bara partier, det gäller också skjutning i Birsta. Eller vad tycker ni? När journalister inte gör sitt jobb, då är det tur att vara komiker. 2 av de bästa granskningarna som gjordes av SD innan valet gjordes av Soran Ismail och Magnus Betnér. De tog reda på fakta. De ratade Sverigedemokraternas argument på öppna hemsidor där man kunde kommentera. Vad gjorde ni då? Alltså mamma, hon satt bara hemma och twittrade hashtags. Men ni andra, och Björn, han satt hemma och spelade FIFA såklart. Och Sten Adolfsky räknade till 14. Men ni är resten av er. Räck upp handen om du är journalist.
Någon bara tar ner den snabbt. Det blir det skämmigt. Jag har egentligen lyckats lista ut varför deras partiprogram och ekonomiska plan och ekonomi överhuvudtaget är så jävla skevt. Och det beror på att de ogillar ju allt som inte är svenskt. Så de har ju bojkottat matematik eftersom att det kommer mestadels från arabvärlden. Det är klart de inte kan använda det. Så man får ta allt de säger med en nypa salt. Fast det kan inte jag göra, det är inte svenskt. Man får ta med en nypa järnmalm och ett järnrör. Och nu kanske ni undrar varför jag pratar så mycket om SD här, men det var så här, jag läste inte riktigt så noga vad jag skulle göra här, så jag läste SD-intervjuer